Ja, hej och välkomna hit. Tom Lindfors heter jag. Jag är medlem i Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen och vi har en gäst idag från Oslo, professor Ola Tunander, som har skrivit en bok som den bok som vi ska tala om, Navigationsexperten. Presentera Ola, det egentligen behöver man kanske inte göra det, för folk som var med så var Ola med här redan för 3 år sedan och presenterade en annan bok. Det svenska ubåtshotet som det svenska ubåtskriget som var nyutgiven då 2019. Men det här handlar om ubåtsproblemen vi hade under 80-talet i svenska vatten och runt svenska gränser och så då, va? Och i de här böckerna så har Ola då gått igenom allt som forskare och som har varit med i offentliga utredningar och så. Så han har granskat alla de ubåtar som varit inblandade i de svenska incidenterna. Och där finns alltså en presentation av nästan varje ubåt, nästan varenda liten miniubåt, dykarfarkoster. Han har även intervjuat ett antal officerare och befäl som var med och styrde den här verksamheten då på 80-talet. Problemet med Olas framställning det är att de är inte ubåtarna som han skriver om. De var tydligen inte sovjetiska, va? Utan nästan alla var amerikanska eller västubåtar under amerikanskt befäl och så, va? Och det är väldigt väl, redan i den första boken och för 3 år sedan är det här väldigt välbelagt och så, va? Det är inte, ja, det blev inte så mycket skrivet om den då, va? Men är det någonting som fattas i den historien så är det ju historien om whiskybåten då. Den ubåt som gick på grund i Blekinge skärgården och som han alltså behandlar här i Navigationsexperten. För den här boken är ju rysk. Den här ubåten är ju rysk. Besättningen kom ut till när Karl Andersson då, som var kommandör, chef på örlogsbasen i Karlskrona. När han kom ut till båten så det är klart de pratade ryska allihop. Och likförbenad är det så när Tunander granskar här och går igenom det hela så finns det en annan historia bakom där, va? Det visar sig att redan dagen innan den här båten gick på grund i Blekinge skärgården så hade amerikanerna sänt ner sina 2 marinattachéer från Stockholm. De åkte ner till Karlskrona så att de skulle stå på kajen där och vänta när ubåten kommer in och går på grund i skärgården. Och redan efter 2 dagar efter grundstötningen så var det fullt med journalister från hela världen som har kommit ner till Karlskrona för att göra program om det här. Och de som kom först och de som syntes mest, det var ju amerikanska tv-team som liksom var på plats innan alla andra. På något sätt var det så, visar Ola också här då, va? Att de var också förberedda på. De visste innan att ubåten skulle gå på grund. En väldigt konstig historia. Det är inte många som vill tro på den. Vi får väldigt lite veta om det i tidningarna som det är nu, va? Men det visar sig att även svenska marinofficerare eller några ledande officerare kände till att det skulle hända någonting där nere på kusten innan det hände. Och ja, själva bilden här nu på ubåten. Den här bilden kan man säga, den ändrade helt och hållet svensk säkerhetspolitik. Hela 80-talet blev infekterat utav den här historien. Och så är det ändå risk så att det här är en bluff det vi ser här. Det är inte liksom hela sanningen. Och då undrar jag Ola, du förklara vad är det som hände? Varför? Välkommen hit Ola Tunander, professor prio i Oslo och så. Välkommen. Ja, jag kanske presenterar mig lite kort. Att jag skrev min doktorgrad om amerikansk maritime strategy på alltså 80-tal och sedan så var jag seniorforskare på Institut för fredsforskning, prio i Oslo tills jag fick professorskompetens eller professorsställning då i 2000.
Och sen så blev jag, så pensionerade mig i 2016 och är nu professor emeritus på Prio, så att säga. Så att det och men jag intresserade mig tidigt för de här ubåtsproblematiken och jag började skriva om det på, ja, jag skrev redan en del på 80-talet och jag misstänkte, jag trodde ju då att det var i huvudsak sovjetiska ubåtar då. Och på 90-tal så kom det upp mer och mer information att det kanske inte var så. Och jag skrev ett antal böcker och jag deltog i den här ubåtsutredningen som Tommy sa också. Och 2012 så skulle jag hålla ett föredrag i Karlskrona om de här ubåtsincidenterna som var egentligen förarbete till den här boken som kom 2019 då. Och då så var det, och det var packat med marinofficerare i Marinmuseet i Karlskrona. Och då från skolan där också. Och ingen sa någonting efteråt nästan. Alltså det var praktiskt taget tyst. Och då var det, men Karl Andersson som hade varit stabschef på örlogsbasen när det här hände. Han ställde någon fråga. Och sen så efter det så gick vi ut och tog en öl på ett ölställe. Och han var egentligen intresserad av att snacka om vad som faktiskt hade hänt i Karlskrona. För han hade börjat bli allt mer tveksam och fundersam på detta. Och så att det här är ju då en, ja, det här är en bild också som visar hur nära strand, alltså det är ju fullständigt absurt med en ubåt som går praktiskt taget går upp på land. Alltså vad har den där att göra? Och om vi tar alltså nästa bild visar då hur ubåten gick in då. Och problemet var ju också att det var så grunt så den kunde inte dyka. Och alltså Karl Anderssons första fråga var ju då varför går man in med en ubåt i en fjärd där man inte kan dyka? Vad är poängen med en ubåt om den inte kan dyka överhuvudtaget? Och nästa var ju också då att det var så alltså relativt smalt där. Så att det var svårt att backa gå tillbaka. Man får gira ganska komplicerat på saxa heter det då. Så att för att komma tillbaka. Så det var fullständigt märkligt alltsammans. Och här ser man hur ubåten hade liksom då patrullerat. Det var egentligen ett rutinuppdrag som den, alltså följa västliga ubåtar i södra Östersjön. Och den gick liksom öster om Bornholm. Men sen så plötsligt så sticker den av rakt norrut då. Eller nästan rakt norrut. Och då visade det sig då på morgonen att det är då en, alltså svensk signalspaning finner ut att det är att sovjetiska flygplan som ska försöka så att säga finna var den här ubåten är någonstans, för man har fått någon sån här alarmsignal och de går ut med ubåtsräddningsflygplan som kan landa på vatten. Vi kan gå lite vidare. Här är då var den här röda är där de sovjetiska flygplanen går och patrullerar. De börjar egentligen lite tidigare, klockan 7 på morgonen. Och sen så går det ut ett NATO-flygplan som är med amerikansk-brittisk personal. Men det är ett västtyskt flygplan som går ut och patrullerar området.
För de märker att det är en sovjetisk sökoperation då. Och att det är någonting som är på gång. Och sedan ja, så går man ut med ytterligare ett flygplan då. Och söker efter ett NATO-flygplan som söker efter ubåten. Men då står ubåten står där vid Karlskrona. Och ja, det är då en... Här är ju då den här visar hur de kan landa på vattnet med de här flygplanen också då. Och det här är Karl Andersson. Så att alltså han, när man fick reda på, det var först med den svenska ubåtsutredningen, man fick reda på att de här sökoperationen hade skett så att säga då. Men Karl Andersson var ju då hemskt fundersam när vi tog en öl där på Stora torget i Karlskrona. Och det var att, men varför på morgonen där så var det två amerikaner. Alltså det hände egentligen två hemskt märkliga ting den här morgonen. Och den första saken som hände, det var att det var två amerikaner som kom till attachéer. Som kom till ubåts eller till örlogsbasen. Och de var där redan klockan 8 på morgonen. Och där var också då örlogsbaschefen Lennart Forsman. Han var där klockan 8 på morgonen. Karl Andersson kom som vanligt klockan 8 på morgonen. Men örlogsbaschefen var aldrig där så tidigt annars. Det var enda gången. Och det var enda gången som det kom några amerikaner eller främmande attachéer till örlogsbasen utan att han var informerad om det. Alltså det var, och efteråt så förstod han att det egentligen handlade om en test. Test på svensk beredskap. Och det är klart att då skulle inte han veta om det. Och det var en ännu mer märkligt var ju då att den här killen som skötte navigationen som hette Avrokevich och som inte var fartygschef och som inte var politisk officer men som var en mer senior officer egentligen som var med på resan. Och han körde de sista två dygnen så var det han som navigerade ubåten. Och han körde in den på ett så att säga helt, ja det här är från förhören så att säga där då Karl Andersson ska förhöra de ryska officerarna. Och här är liksom hur ubåten gick in då. Och det var, alltså det, i de ryska dokumenten så är det liksom, är det lite motstridigt. Men det är den sträckade linjen som antagligen är, kan man säga, ganska säkert är den riktiga linjen. Alltså då. Och då går den alltså då norrut ganska länge, ända mot, alltså mot Karlskrona. Och sen så säger plötsligt den här Avrokevich då att man ska gira till då 65 grader. Och så går den då egentligen mot Ölands södra grund. Och sen så plötsligt så säger han att man ska gira till 30 grader. Och så går den in. Och det är alltså, det är ju då, problemet är att det var bara, det var ett nålsöga på 100 meter som den skulle träffa då. Och så gick den in inom den här fjärden. Vi har bara 5 minuter på oss. Jag undrar om vi tittar lite på, hur menar du att han var mutad på något sätt, ryssen, eller hur får du in ubåten i skärgården? Alltså det, vad man kan säga att alltså vad vi vet är att Karl Andersson fick order om att förhöra 4 personer men inte den centrala officeren. Han skulle inte förhöras då. Så den person som navigerade in ubåten i
i Horsfjärden, eller sorry, i Gossefjärden. Han fick inte förhöras. Och där berättade Karl Andersson det, till exempel på en lång intervju som finns med i boken då. Där han, som appendix så finns liksom hela en lång intervju som han gjorde för tv-programmet, ett tv-kanal Arte och CDF i Tyskland då. Men i Sverige så finns det absolut ingenting om detta, så att säga då, förutom den här boken alltså då. Men du om media då, att media visste om det här i förväg, hinner du med att säga något om det med innan? Jo, alltså först så kanske man måste säga att du får gå lite framåt till där så vad dykarna fann och som var liksom en viktig punkt för Karl Andersson, det var att det var en sedimentvall som var bakom propellrarna. Så det visade sig att ubåten hade försökt att gå högre upp på grundet. Den hade liksom inte försökt att komma loss. Så att det var någon på ubåten som ville att ubåten skulle sitta där då. Och att den skulle bli en stor sak. Och sen så var det en journalist från UPI som sa då att media var i USA, han fick informationer från att media var helt informerat. De var beredda på det hela och de ryckte ut omedelbart när det skedde, så att säga då. Så att det var, man kan säga att det var en mediaoperation. Och det var ju en oerhört succérik operation. Och när den här tv-programmet Artes frågade en ansvarig amerikansk då, alltså han var deputy chief naval operations, alltså en amiral som hette Ace Lyons, så bekräftade han igen att det var jag som gjorde det. Och han bekräftade då också att det var hans operationer som var senare med små västliga ubåtar som hade körts under egentligen från tidigt 70-tal för att underhålla hydrofoner i svenska vatten. Men från 80-tal så körde man upp periskop och torn och så vidare. Och då så blev svenskarna fullständigt hysteriska och ropade på att ryssen kommer och så vidare. Men du, Ola, om det här nu är ändå det du berättade även i böckerna här, det är ju revolutionerande historia egentligen. Varför skriver man inte om det? Varför hör vi ingen sån här debatt i svenska media? Finns det ingen som har läst böckerna? Alltså, eller kan de inte kolla de här källorna? Jag har kollat källorna, jag vet att de stämmer, va? Men det kan inte någon svenska journalister se sånt med? Jo, alltså det var en alltså den Sven Hirdman som var då Moskva-ambassadör i tio år och som var alltså egentligen fungerande försvarsminister vid den här tiden då, han skrev tillsammans med Pierre Schori som var kabinettssekreterare och senare minister, och med Mattias Mossberg som var general, alltså var huvudsekreterare i ubåtsutredningen och kalla krigsutredningen och ansvarig för Sovjetunionen i svenska UD och sådant. Och han och Sune Olofsson, de skrev en, och Sune Olofsson var ju då 25 år redaktör och försvarsjournalist i Svenska Dagbladet. De skrev en, alla fyra då, en artikel om denna bok, om den här svenska ubåtskriget. De skrev en mycket, alltså mycket positiv recension. Men Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter och Expressen och Aftonbladet ville inte ta in den.
Och det var ju trots allt att det var de mest, så att säga, det var det officiella Sverige från 80-talet som skrev, så att säga, en oerhört rosande recension, och så vill ingen tidning ta in det. Tyvärr måste vi nog bryta det här nu, va? Klockan är 50 eller över det. Vi har de kallar tea talks här utanför. Man kan få en kopp te och ställa frågor till författaren och så om man vill. Men vi börjar väl där borta om 7-8 minuter, va? Och så boken finns till försäljning utanför dörren här, eller borta i Svenska Fredsmonter.